det är fint. Ja, det ser helt underbart ut detta. Men det har inte alltid varit en dans på rosor. I början av bandets karriär så hade vi inte råd att köpa riktiga instrument. Utan killarna de spelar på gitarrer av kartong. Och själv så sjöng jag i en banan. I alla fall de första två, tre låtarna. Men sen var vi ju så hungriga så att jag åt upp bananen medan jag sjöng. Vi spelade ju mest på parkeringsplatser på den tiden. Men också på lagerlokaler och industriområden och på Svensk Bilprovning till exempel. När vi var på turné. Kärlek och ananas! Då hade vi inte råd att äta på gatukök och sånt, utan vi åt utav det som fanns i vägrenen. Det var hundkex och rallaros och grävling. Ett tag var vi så undernärda så att vi var det enda dansband som räknades som solartist. På parkeringsgig kunde man ibland hitta något ätbart som låg kvar i kundvagnarna där. Gamla lökskal, blast, jord från potatis och inköpslistor. Då var vi glada. Det kunde ju stå oxfilé på en lista och då blev det fest. Gage fick vi aldrig på den tiden. Däremot fick vi ju stryk varje kväll. Det är det mindre av nu för tiden. Jag trodde nog att det skulle kännas mer när man är kändis, men det känns faktiskt mindre. Nu har vi ju fin turnébuss och sånt. Man slipper sova i mittsträngen på motorvägen. Vår basist brukade gå i sömnen. Och en natt så gick han tvärs över en fyrfilig motorväg och blev påkörd av en Nissan Micra. Och sen dess så ligger han i koma. Utom på spelningarna, för då måste han stå upp. Jag brukar se vår karriär som en människa som har hamnat i en sjö. I början så fäktade vi med armarna och kämpade för att hålla karriären flytande, men det gick inte. Vi sjönk långsamt ner till botten. Karriären blev först medvetslös och efter ett tag helt död. Sen låg vi där på botten. Och när vår karriär hade varit död ett tag så blev den liksom fylld med gas. Inte kissa där på väggen. Och vi flöt upp till ytan igen. Där du kiss på väggen. Och då hade vi sån tur att Bert Karlsson var ute och rodde med sin eka. Och drog upp oss med sin båshake. Ja, det är alltså billigt talat eftersom det finns foton på det.